Skapa ett konto i EndNote Basic. EndNote Basic finns fritt på nätet. Här kan du enkelt samla och formatera referenslistor efter olika stilar, till exempel Harvard, APA, Vancouver med flera. För att kunna använda EndNote Basic behöver du skapa ett konto. Klicka på Create an account. Skriv in den e-post du vill använda och fortsätt. Var noga med att följa instruktionerna för lösenordet så att det blir rätt från början. Ditt lösenord måste ha minst 8 tecken, varav minst en siffra, en versal och en symbol. De fält som är markerade med en asterisk är obligatoriska. Du måste också fylla i om du vill ta emot e-post från Thomson Reuters. Nu har du ett konto och kan börja utforska alla möjligheter som erbjuds i EndNote Basic.